Hjärtligt välkomna tillbaka till Lennart. Idag är det torsdag. Det blir bara en kortis idag, för jag har kämpat som bara den. Jag har bytt firmabil. Du vet, en sån här liten transportbil med inredning i, som jag har för mitt företag. Och jag trodde inte jag hade så mycket grejer i bilen. Den var fullsmattrad. Så nu ligger allting här utanför gången här på firman. Och jag har fått en ny bil. Och den skulle ju egentligen fixas med inredningen, så den kom in idag i bilen. Men det här företaget som jag har kontakt med, som har satt in inredningen i den bilen som jag nu har sålt, de förstod nog inte vad jag sa. Jag pratar ju kanske inte... Jo, jag pratar skånska. Nej, de har glömt att beställa ett innertak, och man kan inte sätta i innertaket efteråt, utan det måste man göra innan, så att man känner sig lite handikappad. Men jag har i alla fall en ny bil. Men det kommer en ny film imorgon. Och nu ska ni få mycket, och ni ska få ett hjärtligt skratt också. Jag satt i bil igår upp till Jönköping för att byta bil. Jag har köpt bilen uppe i Avesta. Och hos Bilia i Avesta. Och de har någon man som de anlitar, och han kör liksom och lämnar bilar och byter bilar och sånt där. Så vi möttes i Jönköping, så det var 30 mil upp och så byter vi bil, och sen så var det 30 mil hem igen på E4. Snacka om att E4 är paj. Men det kommer vi till morgon. Det är skador överallt, och det är nedkörda vajerräcken, och det är skyltar, asfaltskador, och det var riktigt illa. Vad kan det kosta att asfaltera hela E4 ifrån Helsingborg, där den delar sig E6 och E4, och så upp till Stockholm, va? Sicken massa pengar. Men vi tar allting imorgon. Idag är det bara liksom torsdag, och jag måste ju jobba också, och ni vet hur det är. Alltså, Löfven, han ska ha in skattepengarna. Det är bara smack. De skattar ju sönder oss. Imorgon! Fredag! Fredag! Då kommer jag igen. Hej då!